Hallo, Pullenchey. Hvad skal vi tænke på? Jeg er 16 år. Men ikke uskyld. 26. Men ikke 16 år. 26 år. Men ikke uskyld. Jeg har bare ikke pullet en tjej. Och de här förvåningen gör det på lördag. Och behöver några tips från er. Vad jag ska tänka på. Hur många fingrar ska jag ta in? Ska jag massera utanför på det jag har skrivit på Sky? Eller stoppa in? Ska jag gå långt? Sluta skratta nu, låt jag skriva. Prata fire. Ska jag gå in långt in eller köra runda lite? Vad ska jag tänka på? Hur många fringar ska jag ta in? Hur många ska jag ta in fringar? Slå henne lite lätt i huvudet. Så hon inte märker hur dålig du är. Det borde nog tänka på att klippa naglarna och kanske snacka med tjejer. Fråga henne. Känns detta okej? Okay? Ta det försiktigt fram. Alla brudar gillar just inte när man tummar i 400 m. Du kan börja fjästa henne. Så ta det kallt bara. Detta kan leda till några givande. Om du lär dig att bli skild eller skillad. Slicka på klitoran. Halt. Det är rent guld. Halt. Du har skolan imorgon väl? Gå lägga dig nu. Okej, vi slutar i vinter nu. Vi börjar i sommar istället.